där slottet ska jag gå in i. Eller var det när? Nordiska museet. Ja, tänk deras källare. Måste ha lätta fingersåret. Hej och välkomna till mitt kök. Imorgon då är mitt kök på Öland. Och därför ska vi idag göra det mest öländska vi vet. Kroppkakor. Men vi kommer göra dem lite annorlunda. Vi kommer använda korv och svamp i fyllningen. Korven vi har varit i detta fall, det är en lite starkare korv. Med lite mer smak i. Men det blir som en liten kontrast. Men det är fortfarande en fräsch korv vi använder. Så det gör vi lite lök, champinjoner, steker det. Och så gör du smeten och så fyller vi dem. Precis. När man gör kroppkakor så använder man både sig av kokt och pressad potatis och av råriven potatis. Så ska jag riva ner den på den fina sidan på rivjärnet och sen så får den droppa av lite så att det inte är så mycket vätska i. Ta det lugnt nu. Man har aldrig förstått varför den här sidan som man använder mest är liten och den här som man aldrig någonsin använder är störst. Jag skärbar ner champinjonerna i mindre bitar. Och det kan man, det är bara för att den ska bli lite mindre så man kan fylla kroppkakan med. Men det behöver inte vara så fint skuret. Gillar du kroppkakor, Jessica? Alltså, om jag ska vara helt ärlig, jag tycker att det blir lite degigt. Men jag tror att det är en vinnare det här med lite kryddig korv och svamp faktiskt. Att det blir lite mer smak. Det tror jag också. Så bryner vi lite smör till det med lite persilja bara. Det tror jag räcker. Jag steker löken och svampen med lite smör till att börja med. Sen kommer jag hacka ner korven också för den stekas med. Och sen kryddar vi upp det med lite kryddpeppar, lite kummin. Jag tar korven bara. Den har jag tagit ur skinnet. Det är bara liksom, man snittar den. Och sen pillar man ur den lite. Då får man bara en färsen. Den här potatisen som är riven har nu fått rinna av lite så att den inte är lika vattnig. Så blandar jag den med den kokta potatisen som jag pressar ner. Det är ganska bra att välja en så här lite starkare korv med ganska mycket kryddor. Mm. Då har du liksom, du får ju kryddningen i ett då. Ja, precis. Man ska inte krydda själv utan allt är redan gjort. Ja, men det är klart. Man kryddar alltid med salt, peppar och smakar upp den och sånt. Vi kommer i lite kummin och kryddpeppar i den. Men du har ju den här paprikahettan i den här korven och det är ganska fint. Muskotnöt passar ju jättebra ihop med potatis. Den kan man köpa färdigmalen eller som hel. Det godaste om du köper en hel. Och så river man bara ganska lite. För det har ganska mycket smak. Och man vill inte att det ska ta över. Men några drag så blir det en jättebra, spännande smak. Jag mår i alla fall, eller jag mortlar heter det. Jag mortlar kryddpeppar och kummin. 3 stycken kryddpepparkorn. Och ungefär 8-10 kumminkorn. Det går ju att köpa allting där mart också man vill. Men det är, man får ju färskare smak om man har det själv. Krydden åker i färsen här borta. Jag ska lyckas utmärkt här med degen, så jag kommer bara rulla ut den och sedan dela upp den i, vad kan det bli, 12 delar. Och sedan rulla bollar som vi fyller med färsen. Man vill ju göra in ganska mycket fyllningar men ändå. Ja, alltså fyllningen är det godaste, för jag tror man inte ska försöka. Alltså det är rätt svårt att få in. För mycket, ja. Ja, då får man inte igen den. Nej, men man kan göra extra fyllning och ha vid sidan av. Liksom. Ja. Då var de här kroppkakorna klara att kokas. Och då ska de koka ungefär 45-60 minuter. Och tänk på att de behöver gott om plats så de inte klibbar ihop sig i kastrullen. Till detta kommer vi servera ett brynt smör med lite persilja i. Då var mina Philips egna öländska kroppkakor klara med svamp och en kryddig korv. Och vi har bara brynt ett smör som jag har hackat lite persilja och slagit över. Imorgon då är mitt kök på Öland. Missa inte det. Hej då!